alternativspåret. Så han ramlar ner lite grann. Då ska vi se om han kan komma i fatt. Helt bakerst, och så är det en som är det Solberg som är ute. De flyger fram. Och där Kim Lorentzen har problem. Står på tvären och tappar ju mark. Ja, då får han ta nya tag. Det är väl Lammekrone som tar sig upp på tredje platsen. Oj, nu är det på! Holmen är långt ut också. Tappar han igen. Ja, Valfridsson kom som nummer 3. Oj, jag säger bara det. Det här är så att det här blir tufft. De kommer från alternativspåret. Jonathan har ju tappat nu när han får det. Stefan, då kommer det igen. Jonathan Valfridsson försöker attackera stenhårt. Men det är Olsen som behåller andra platsen. Men det är... Och så spelar det Gunnar! De spelar ner i svingen! Det är 3 kartor! Och så kommer de in alla samman! Nu! Vi har svart flagg här! Vi har svart flagg! Det finns ut som över där. Då är det bara att vika ner. Han bryter den. När de kommer tillbaka, det är ett varv kvar. Och det är alltjämt Laurel Långepronen ifrån Estland. Lettland ska jag säga till och med. Kommer inte Finns hos Estland? Ja, han finns där borta. Ja, det var det där nere i Europa. Ja, han kommer här nu. Titta! Långepronen kommer ut precis på andra platsen. Räcker det till? Ja, det gör inte det. Det blir fram, och så spelar det igen. Och där är det kört, det kommer det förbi. Ja, det